säger det. Ja, jag tror vi ska sätta oss som lite civiliserade människor. Ja. När Kristina kröns så är det en händelse som
Exotiska inslag som
Med kraft, majestät, hög barockmusik
Det var någonting sånt som ännu inte hade skapats. Som hon hade varit överförtjust i. Men den kom alltså för sent. Så åker hon ju till Rom och där finns helt andra resurser. Och Scarlatti, som vi sen kommer att förmodligen lyssna till, eller pianot, och Lena Nordin som kommer att sjunga, det är musik som hon beställer när hon är i Rom. Och som alltså hon lyssnar på där nere och stöttar Scarlatti på olika sätt. Och så kontrasterar vi det med att backa tillbaka. Hur lät det när hon faktiskt var kvar i Stockholm? Och då ska vi få ett preludium av Andreas Düben. Och då hör ni vilken skillnad från denna ganska storslagna musik av Buxtehude till någonting som är ganska mycket mer stabbigt och torrt och inte lika extraordinärt och inte lika franskt utan ganska tyskt. Och efter det blir det lite paus. Men nu låter vi stora orgeln spela. Thank you.
Och det finns lite ost och
Du sa att det var tredje. De finns en lika. Och de bänkarna vi sitter framför hela. Men pelarna, de fanns. Så lägger vi handen på teglet så viskar de till er. Och det känns. Och det luktar. Och det lät. Men nu, madame. Träd fram ännu en gång. Och förtälj oss. När dörrarna väl öppnades. Och man sätter trädet in. Vad händer? Och även. Vad händer efter prövning? Blev det kaos? Ja, det är det säkert. Stockholms storkyrka. Storkyrkan hade dagen till ära den här stora dagen. Smyckat sin stora vävnad. Och rött kläde hade lagt sig på golvet. På altaret låg en guld och silverbroderad altarduk. Och på den hade man ställt upp det vackra silverkrucifixet på två silverkandelabrar. Och där på altaret placerades också regalierna och kröningsmanteln som hade dragits ut i processionen från slottet. Under en värld skrider nu Kristina, hon tänkte, fram till bordet där hon sätter sig på den ståtliga silvertron som hade placerats där och som hade inköpts till kröning av Magnus Gabriel den Gärde. Predikan, den polska biskopen av Strängnäs, Johannes Mattias, och han bär en kolossal bok i sin motion. Det pågår enligt en uppgift i bruten timme. Därefter sjungs döda trosbekännelsen innan det är dags för själva kröningsmomentet. Kristina, hon stiger upp från silvertronen och går de två stegen.
Gustav uppträder själv som den fredlige riddaren, vilken istället för sina följeslagare rider framför lycksalighetens vit utsidade triumfan. Det här uppdraget har flera spektakulära inslag som väcker åskådarnas förundran. Den allra största sensationen i tåget är en självgående vagn som Carl Gustav har införskaffat från uppfinnare i Nürnberg. Vagnen styrs av en berömd person och dras framåt av ett dolt maskineri. För att skilja nyfikna och kanske alltför närgångna åskådare så finns det också en inmonterad vattenspruta i det grithuvud som pryder vagnens front. Det här grithuvudet har också ögon som rullar någon riktigt nära. Hennes tänkord som hon skrev både här i Stockholm och senare med
och vår majskor, Mikael Wallenberg, har tonsatt dessa. Och vi kommer att få lyssna till dem framföra. Så vi börjar i mitten av 1600-talet tysk musik. Man har med i Italien och återvänder oss av i tonen. Thank you.
Thank you.
Och det gjorde drottningen och fann
finns en drottning med intresse för den sanna romerska katolska tron. Oh. Är detta sant? Så nicka till den som överlämnar detta rosetäcke, så ska vi skicka dolda katolska prelater till Stockholm. Och Kristina nickade. Det kom hemliga prelater. Och 4 år efter denna kröning så intar ännu en gång Kristina scenen. Denna gång i Uppsala. Hon ställer sig mitt i rikssalen, tar till ordan och denna gång bävar Svea rike. Jag vet inte om jag ska göra det.
Ja, det är det.